Okej, men hjärtligt välkomna. Nu ska vi alltså släppa resultatet av vår matbarometer. Och mitt namn är Olga Grönvall Lund. Jag är grundare eller initiativtagare till Reformaten. Och Reformaten, vi är en partipolitiskt och religiöst obunden förening som verkar för att påskynda en forskningsbaserad omställning av matsystemet för människan och planetens hälsa. Och vi kollar på helheten av matsystemet, allting från produktion till konsumtion och sen lite extra fokus på de sociala och ekologiska aspekterna, men självklart de ekonomiska också. Och jag är bara jätteglad över att vi gör det här och ja... Se fram emot att höra reflektionerna av svaren vi har fått in. Och det är otroligt spännande svar. Så jag går av nu lite. Vi är alla superglada. Tack så mycket, Olga. Ja. Jag heter Pelle Bengtsberg, är från Reformaten. Och jag heter Mustafa Satara, är grundare av nätverket Förortsentreprenörer. Och jag och Mustafa ska ta igenom det här släppet av årets matbarometer. Och det är ett samarbete mellan Reformaten, WWF, Naturskyddsföreningen och Hjärt- och Lungfonden. Vi såg att regeringen gett i uppdrag till Folkhälsomyndigheten och Livsmedelsverket att ta fram nationella mål, insatsområden och indikatorer för en hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion. Och vi tyckte det var superbra. Var vi däremot inte tyckte så bra att regeringen gett liknande uppdrag tidigare men sen inte antagit rekommendationerna och insatserna. De har blivit skrivbordsprodukter. Det betyder att de skjuter över ansvaret till oss och att vi som konsumenter ska konsumera oss ut ur krisen. Det här tycker vi är fel för att politiska insatser behövs. Vi har inte tid med ännu en skrivbordsprodukt. Därför byggde Reformaten tillsammans med WWF, Naturskyddsföreningen och Hjärt- och Lungfonden årets matbarometer baserad på regeringsuppdraget. Politiska styrmedel behövs och matbarometern har besvarats av alla riksdagspartier. Så nu kan vi som väljare se vad de faktiskt tycker. Det blev 9 skarpa frågor i 3 kategorier. Folkhälsan, klimat och miljö och stora beslut. Och vi frågar helt enkelt varje riksdagsparti vad de kommer att göra för att det ska bli lätt att äta rätt. Om de är redo att lämna det fossil- och importkrävande jordbruket bakom sig. Och om de faktiskt har en vilja och drivkraft att ställa om till ett mer hållbart livsmedelssystem. Nu släpper vi svaren till årets matbarometer och ni hittar den rykande färska rapporten på reformaten.com/matbarometern. Men Mustafa, även fast jag är en riktig reformaten matsystems omställningstönt så är det vissa begrepp och vissa delar i matbarometern som jag inte förstår. Vi måste börja med att reda ut bakgrunden till frågorna tillsammans med de två i Sverige som kan göra det bäst i världen till och med. Ja, det tycker jag verkligen. Och därför är det väldigt tursamt att vi har med oss Stefan och Elin. Ni kan väl börja med att presentera er själva, tänker jag. Hej, jag heter Stefan Svartling Petersson. Jag är läkare ursprungligen. Nu är jag professor i global systemomställning för hälsa vid Karolinska institutet. Och så är jag hälsospecialist på UNICEF Sverige. Ja, jag heter Elin Rös och jag är forskare på Sveriges lantbruksuniversitet i Uppsala. Och jag forskar väldigt brett om hur vi ska kunna få till ett mer hållbart livsmedelssystem där vi både producerar mat på ett mer hållbart sätt och konsumerar på ett sätt som planeten tål. Men tycker ni att det behövs en matbarometer om vi börjar där? Finns det ett behov av att göra en sån här matbarometer år efter år? Ja, det tycker jag verkligen. För att politiskt så har ju matfrågorna, de ligger ganska lågt ner på dagordningen. Det kan vara ganska känsligt att prata om det här med mat och hur vi äter och så vidare. Så det kan vara en känslig politisk fråga. Och därför är det väldigt viktigt att man gör såna här undersökningar där vi verkligen ser vad partierna står i de här frågorna. Så att man får det lite svart på vitt. Så därför tycker jag att det är ett jättebra initiativ och att det återkommer så här. Vad tycker du, Stefan? Matbarometer, är det aktuellt? Jag skulle ju vilja att det var en mat- och hälsobarometer. För väldigt mycket mat handlar om planetens hållbarhet och allt det där. Och det är jätteviktigt, men jag tycker vi har ju just haft covid här nu under ett par år. Och då visar det sig hur viktigt vi tycker det är med hälsa. Och mat är ju bland de enskilt viktigaste sakerna som faktiskt avgör vår hälsa. Mm. Och den aspekten tycker jag det är skitviktigt, om man får använda sådana ord, att vi får med här. Så det hoppas jag blir ännu starkare i nästa års barometer.
matbarometer. Det är skitviktigt och det kommer komma en matbarometer nästa år. Skitviktigt. Årets barometer handlar ju om hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion. Och Stefan, den första delen heter folkhälsan utav matbarometern. Och där så handlar det mycket om matmiljö. Vad betyder det när jag säger matmiljö? Det är ju maten runt omkring oss, där vi lever och bor, där vi äter, där vi handlar, där vi tittar på media, reklamen, vad som säljs i butiken, vad som serveras i skolan. För det är ju just den lokala maten och reklamen för den i närmiljön som avgör vad vi äter. Ah, så matmiljö, om vi då ska ta en fakta i Sverige. I Sverige så lider ungefär hälften av medborgarna av övervikt. Och det här ska kosta samhället 70 miljarder kronor varje år. Hur står det till med vår matmiljö i det här landet? Ja, vi blir ju som vi äter och vi blir ju ett resultat av vår matmiljö. Och att hälften av oss är överviktiga är ju faktiskt ett väldigt... Ja, det är ju den miljö vi har. Och det kostar oss ungefär 2% av BNP om man tittar på massa rika länder som Sverige. Mm. Och det är ungefär lika mycket som vi säger att vi nu ska fördubbla försvarsutgifterna för att komma upp i. Så det här är oerhört kostsamt både för individen och vår hälsa, hälso- och sjukvården, men också för samhällsekonomin. 2% av BNP, det är skitmycket pengar om man nu säger... Fortsätter på den. Det är skitmycket pengar. Och då så säger vi i matbarometern att vi skulle vilja reglera ohälsosam mat i matmiljön. Är det en bra idé att reglera mat? Ja, vi reglerar ju allt möjligt i samhället. Och varför inte påverka vilken mat vi äter? Säga att det är förbjudet med den ena saken. Det är ju en väldigt stark grej där, va? Men att påverka priset och tillgängligheten, det gör vi med en massa andra saker. Mm. Det finns ju två stycken sidor där. Är det verkligen politikernas ansvar som matbarometern 2 föreslår att reglera och ge riktlinjer för samhället? Vi ser ju en politisk sida tycker istället att det är upp till individen och marknaden att ta hand om matmiljön och matfrågan. Det finns ju väldigt mycket påverkan. Någonting kallas ju reklam. Och det träffar vi ju varje dag. Och när jag öppnar morgontidningen, jag läser fortfarande sådana här papperstidningar, så är ju hälften av sidutrymmet nu vinreklam nu för tiden. Ja. Det är väl en påverkan. Och den läser ju mina barn också då. Va? Så att det är klart att vi måste styra hur det står till i vårt samhälle. Och det är ju faktiskt har vi ett politiskt system som ska göra. Och marknaden är ju inte så där opersonlig. Den påverkar ju oss vissa håll. Och om det råkar vara åt ett dyrt och ohälsosamt håll, då är det väl politikens ansvar att ta oss tillbaks åt det hälsosamma hållet. Slutligen, Stefan, matbarometern frågar om partierna vill se insatser för att främja hållbara och hälsosamma livsmedelsmiljöer, matmiljöer som vi kallar det, i verksamheter finansierade av skattemedel. Är det så att våra skattepengar går till mat som gör oss sjuka idag i någon mån? Ja, det är klart att det gör. Ja. Men offentlig upphandling, det som är skolmaten, maten på sjukhus och så vidare, det är en av de viktigaste verktygen för att driva det där framåt. Och jag vet, jag tog med mig och gjorde reklam här nu för en bok som heter Fejkmaten utav Ann Fernholm som faktiskt sammanfattar vetenskapen för oss som inte orkar läsa hundratals artiklar fastän jag är professor. Så kan man läsa in sig där. Och då inser jag att de där vegobiffarna som jag höll på och köpte åt min tonårsdotter när hon var vegetarian, det är ju bara hyperprocessad skit. Aha. Tusen tack Stefan. Del 1 utav matbarometern som heter Folkhälsan och handlar om matmiljö i stor del. Snyggt. Vi går över till Elin tänker jag här och går direkt på fråga. Del 2 av årets matbarometer heter klimatmiljö och handlar om hur vi producerar mat. Vi är mitt uppe i en klimatkris. Sättet vi producerar och konsumerar mat har tagit oss hit. Producerar vi mat hållbart i Sverige idag? Ja, alltså om man tittar i ett globalt perspektiv så är svensk produktion relativt bra. Vi har en ganska hård miljölagstiftning, vi har duktiga, välutbildade bönder. Vi har olika initiativ som går ut på att till exempel minska på förluster av näring som ger övergödning. Så det finns mycket bra i svenskt jordbruk, men det finns också utmaningar. Svenskt jordbruk påverkar också vår miljö negativt genom växthusgasutsläpp,
en del näring som fortfarande hamnar i vattendragen, en del giftiga ämnen som läcker ut och sådär. Så att vi behöver förbättra svensk produktion också. Men vi kan också vara ganska stolta över den svenska produktionen. Ja, det tycker jag också faktiskt. Min andra fråga är, Matbarometern frågar om partierna är redo att ställa sig bakom satsningarna som det danska klimatavtalet. Många svarar att vi redan är så bra. Behövs det i Sverige? Ja, här tycker jag det är viktigt att komma in på den här skillnaden mellan produktion och konsumtion. Ja. För att produktionen, som jag sa, i Sverige, alltså svensk jordbruk, är relativt bra. Det finns mycket att förbättra, men det är relativt bra. Men om vi tittar på vår konsumtion, så är den väldigt ohållbar i ett globalt perspektiv. För svenskar äter mycket av livsmedel som ger hög miljöpåverkan. Speciellt då animaliska livsmedel, kött och mjölk. Det vi äter mycket sånt, mycket mer än vad vi skulle behöva. Inte alla, men många av oss. Så att den svenska konsumtionen är ganska ohållbar. Och vi importerar ju mycket av de här varorna, mycket nötkött till exempel, som vi importerar från andra länder. Och det är inte sagt att den produktionen behöver vara jättemycket sämre, men det är liksom mängden av de här resurskrävande livsmedlen. Men får jag, nu gör jag en inbrytning där. Ja. Äter man rött kött så får man ju cancer i tjocktarmen. Det är ju en av de stora riskfaktorerna, så det finns en hälsoaspekt på det där också. Ja. Och Matbarometern frågar om EUs gröna giv. Vad är det för något för den som inte förstår sig på det? Ja, det är ju en plan på EU-nivå hur vi ska få till ett hållbart samhälle. Och det finns till exempel då siffror där på hur mycket vi ska minska på växthusgasutsläppen och så vidare. Så att, men den här planen, den måste omsättas i politik. Så det är en plan, en vision så att säga. Mm. Och de är ganska lätta för politiker att sätta ihop såna här planer och mål och indikatorer. Utan det är faktiskt politik som också sen behövs för att åstadkomma en förändring. Spelar någon roll vad svenska riksdagspartier tycker om EUs gröna giv? Absolut, precis som jag sa. Här gäller det ju att man ställer sig bakom den och också implementerar. Alltså man får till stånd den politiken som behövs för att styra i den riktningen då. Så att det blir verkstad av det här och inte bara en fin pappersprodukt som ligger någonstans, som du nämnde. Skrivbordsprodukt. Ja, exakt. Klimatkris, naturkris och beroende av import av drivmedel, gödsel och foder. Det är plötsligt jättedyrt att vara bonde och maten blir dyrare i affär. Kan det här skynda på processen att ställa om jordbruket bort från import och fossila bränslen? Ja, det hoppas jag verkligen nu, i och med att de här kriserna som radar upp sig, att man... Vi har så mycket lösningar. Det är så mycket som vi vet att vi skulle kunna göra bättre och att vi verkligen kan komma till stånd med det. Och att vi inte då bara pumpar in massa pengar som upprätthåller det här systemet som vi har idag med fossila drivmedel och så vidare, utan vi ska verkligen se till att ställa om nu. Och en sån här konkret grej som jag kan nämna är ju att när det gäller näring som vi behöver till växterna för att de ska växa i jordbruket, så där, idag är vi väldigt beroende av konstgödsel som vi importerar. Men vi skulle kunna återcirkulera mycket mer från samhället. För vårat mänskliga avfall som hamnar i våra toaletter, det är ju värsta bästa gödselmedlet. Men idag renar vi bort en del i reningsverket och sen släpper vi ut det bara i havet. Och så behöver vi ny konstgödsel. Så vi behöver liksom sluta det här kretsloppet, och de lösningarna finns också. Men än så länge är de lite dyrare, lite krångligare. Men jag hoppas att nu med bristen på konstgödsel och så vidare, att vi kan verkligen få igång de lösningarna som finns. Det hoppas jag också verkligen. Tusen tack Elin, och jag tänker att det är Järvaveckan, det är Reformaten som tillsammans med WWF, Naturskyddsföreningen och Hjärt- och Lungfonden släpper årets matbarometer som handlar om hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion. Elin Rös, Stefan Svartling Petersson. Elin Rös, du nämner de här stora besluten som kommer behöva tas när vi är i kris. Och del 3 utav årets matbarometer heter just stora beslut. Där frågar vi om 3 stora beslut som vi tycker behöver tas nu. Kommer ni att uppdatera livsmedelsstrategin? Kommer ni att verka för högre självförsörjningsgrad? Kommer ni att anta de insatser som regeringsuppdraget rekommenderar? Varför är det här 3 så viktiga beslut? Ja, det du pratar om, det är ju liksom i grunden det som liksom styr utvecklingen. Det är de här policydokumenten, alltså styrdokumenten. Men som jag sagt flera gånger, för att det verkligen ska hända någonting så måste det här ner till konkret politik. De måste omvandlas till, dels så måste det kopplas pengar så att man kan ha råd att göra insatser, och sen behöver man också då
konkreta styrmedel som... Vi pratade om regleringar och styrning och sånt där. Det kan ju låta lite hårt, eller hur? Och det är viktigt att vi har den här friheten kvar. Men man kan också tänka på det som i termer att vi kan hjälpa människor att äta rätt. För att idag uppmuntras vi faktiskt att äta fel. Mm. Så att hur kan politiken liksom stödja, hjälpa oss att äta bättre? Så om man tänker på det så kanske det blir lite mer positivt. Mm. Stefan, det ser ut som att du håller med Elin Rös. Jag håller med om det, men jag skulle vilja lägga till en sak till, en fjärde område där. Och då tar jag på mig UNICEF-hatten, att förbättra våra barns matmiljö. Det matlandskapet och reklamen som omger våra barn, det är det absolut viktigaste som jag vill driva både med UNICEF-hatten och Karolinska institutet-hatten på. Ja, en följdfråga då till Elin. Om du själv skulle vilja lägga till ett fjärde, vad hade du svarat då? Nej, men då kanske jag hade frågat om vilka konkreta åtgärder, styrmedelssatsningar kommer ert parti att jobba för? Mm. Så att man verkligen kommer ner på den här konkreta nivån. Mm. Snyggt. Stefan, vad måste ske för hälsosam livsmedelskommunikation i Sverige? Det måste ju bli lätt att göra rätt, som Pelle börjar med att säga här någonstans. Och det handlar ju om att matmiljön runt omkring mig, vad som säljs, vad jag serveras, vad jag ser i reklamen, måste gå i den riktningen. Och det finns ju exempel världen runt där vi till exempel har sockerskatt på läsk och sånt, vilket ju nu är okontroversiellt, att det fungerar. Evidensen finns där, men politiken vågar inte införa det. Som UNICEF har vi jobbat i en del länder med att göra... jobba med livsmedelsföretagen och se till att det blir lätt att som familj gå på livsmedelsaffären. Inte godis vid kassan till exempel, utan då kan väl den här sockerjuxet, vi behöver inte förbjuda det, men det kan ju vara längst inne i butiken. Och sen om man inte vill ha skrikande barn så kan vi ju ha de nyttiga sakerna längst fram. Det där går ju att göra. Och Elin, du har ju separerat på konsumtion och produktion redan. Så därför frågar vi dig, vad måste ske i Sverige för hållbar produktion av livsmedel? Ja, där är det ju så att vi, från samhällets sida så är det mycket pengar som går in i jordbruket genom våra jordbruksstöd. Sverige är ju med i EUs jordbrukssystem, så EU ger Sverige varje år en pott med pengar att fördela då. Och jag tycker att de här pengarna skulle man kunna använda mycket smartare. Och det har också forskning visar att de används. Det är mycket som går till mer att stödja inkomster än att stödja miljöåtgärder. Där skulle man kunna vrida om de här pengarna till viss del då. Så det är en sån där också konkret grej som politiker skulle kunna ta tag i då. Att verkligen använda de här pengarna på miljösmartaste sätt då. Kan det miljösmarta bli hälsosamt också, så skulle jag bli glad också. Ja. Dubbelt så glad. Ja. Ja, verkligen. Kan det miljösmarta bli hälsosamt? Det är Stefan Svartling Petersson, det är Elin Rös. Tusen tack för att ni har hjälpt oss att förstå bakgrunden till årets matbarometer. Tack. Nu så är det dags för oss att ge oss på svaren till årets matbarometer. Den hittar ni om ni vill läsa den själv på reformaten.com/matbarometern. Och med oss upp på scenen för att reda ut vad de olika riksdagspartierna faktiskt har svarat kommer vara Olga Grönvall Lund. Woo! Det här med dig. Woo! Mm. En Anna Rickert. Och en Annette Jansson. Hon han. Tack. Oh. Skräll. Ja, då går vi vidare. Och vi kan väl börja med att be Anna och Annette presentera sig själva, tänker jag. Ja, jag heter Anna Rickert och jag är matexpert på Världsnaturfonden. Och jag heter Annette Jansson och jag är matexpert, kan vi säga också då, på Hjärt-Lungfonden, så blir det enkelt. Ja, jag flyger på direkt, tänker jag, med frågor. Och den här frågan går till Annette. När vi kollar på en del av matbarometern som handlar om folkhälsan, så ser vi trenden att högre sidan inte gillar regleringar av matmiljö utan istället tror på marknad och individ. Och hur den vänstra sidan istället är positiv till tydliga regler. Var utkomsten på årets matbarometer förväntat?
Ja, det kan man väl säga. Vi vet ju att högern kanske inte är lika sugna på att reglera och sådär. Och det är lite frustrerande att de säger hela tiden att de inte vill styra individen. Men vi blir ju styrda varje dag i alla fall av kommersiella krafter. Så att det är ju liksom, den sidan får ju styra. Och den styr ju tyvärr mot ohälsosamt och ohållbart. Så att jag tycker att politikerna behöver lite mer kurage och förstå att man kan styra utan att det blir moraliskt och pekpinnigt. Mm. Och vad kan vi glädjas åt när vi kollar på svaren till årets matbarometer, tycker du? Ja, jag blev faktiskt lite glad över att flera partier har faktiskt något slags tänk kring att titta över lagstiftningen när det handlar om att göra reklam för ohälsosam mat till barn och unga. Det finns jättemycket evidens eller bevis på att sån reklam gör att barn får en viss preferens eller väljer vissa livsmedel. Annars hade ju reklamen inte funnits såklart, så att det säger sig självt. Så att där finns det en öppning att, tycker jag, bland partierna att vilja se över den lagstiftningen. Så det är glädjande. Mm. Och vad ska vi istället inte glädjas åt, tycker du? Ja. Hjärt-lungfonden som jag kommer från då, vi jobbar ju med att försöka att människor ska få långa, friska liv. Och våra matvanor är faktiskt ett hot mot det idag. Hälften av alla hjärtinfarkter som sker i vårt land beror på våra levnadsvanor. Och just matvanorna är en stor orsak. Och under hela 2000-talet så har antalet som drabbas av hjärt-kärlsjukdom minskat. Men nu planar det ut och det är levnadsvanorna som liksom är grejen vi måste jobba med. Så att jag är lite förvånad över att politikerna inte förstår det här sambandet. Att vi äter ohälsosamt, vi blir ohälsosamma, övervikt och fetma ökar. Och man tror att det kommer lösa sig av sig själv. Det kommer det inte göra. Nej. Så det är lite förvånande att man inte förstår att politiken måste se det sambandet och göra någonting åt det. Mm. Är det någonting som förvånar dig bland svaren? Ja. Så, hör ni mig bra? Jo, det är det här med att skolan ska fixa allting. Det är väldigt framträdande tycker jag när det handlar om de här frågorna, att det är skolan som ska fixa grejen. Skolans matmiljö, den är bland de bästa i Sverige. Men skolmaten är superbra, där behöver vi inte hålla på med massa, utan det är ju liksom andra områden. Vi frågar ju då om man är beredd att styra konsumtionen även liksom i andra skattefinansierade lokaler som idrottshallar och bibliotek och den typen utav. Där kan man ju tänka sig upphandlingsregler som är hållbara och hälsosamma för den maten som säljs där. Det verkar man inte ha tänkt på alls. Vi gör faktiskt en studie tillsammans med UNICEF där vi förser barn och unga med mobiltelefoner. Där de ska liksom fotografera sin matmiljö, vad de möts av för någon reklam och vilken mat de har i sitt närområde. Och det har visat sig att det kan faktiskt bero på var man bor någonstans, vilken tillgång man har. Så vi vill att alla ska kunna äta hållbart och hälsosamt. Det är superviktigt. Det tycker jag verkligen. Liberalerna säger om utbud av mat att de inte tror på förbud och överregleringar. Och Moderaterna vill se ett hälsofrämjande arbete utan pekpinnar och moralism. Är det den typ av insatser som vi efterfrågar i matmiljön? Förbud, pekpinnar och moralism. Ja, det beror på vad man menar med moralism. Är det moraliskt riktigt att vi har ett samhälle där barn och unga riskerar att bli överviktiga och feta för att vi inte har ett samhälle som liksom stöttar upp med hälsosamma och hållbara livsmedel? Det tycker jag är omoraliskt. Ett nytt fenomen som vi har sett nu är till exempel i sådana här stormarknader som Biltema, Jysk och de här butikerna. Där bör det säljas jättemycket ohälsosamma livsmedel. Och vi behöver inte fler sådana kalorier. Vi behöver färre, både för hälsan och miljön. Ja, tusen tack Anna. Det är kommentarer på del 1 utav årets matbarometer som heter Folkhälsan. Och det var kommentarer från Hjärt- och lungfonden Annette. Anna. Vi har ju partiledardebatt här. Mm. När vi rör oss till del 2 utav årets matbarometer så handlar den om klimat och miljö. Och när vi läser svaren från partierna så ser vi att majoriteten av partier är redo
att inom en snar framtid införa kraftfulla åtgärder för att göra livsmedelssektorn oberoende av fossila bränslen. Och vi ser också att majoriteten kommer aktivt att verka för att ambitionerna i EU:s gröna giv, EU:s jord-till-bord-strategi, ska vara vägledande för svensk jordbrukspolitik. Det här verkar ju lovande, Anna. Är det positiv utkomst på klimat- och miljödelen? Det kan låta så, men the devil is in the details, som man brukar säga. Att när man sen börjar granska hur ska den här vägen mot till exempel fossilfrihet se ut, då blir det ju rätt så viktigt att vi inte till exempel använder för mycket av vår odlingsmark till bränslen för produkter som vi själv kommer att behöva äta. Så att det här är liksom en viktig målkonflikt, och här måste man liksom hjälpa partierna, tror jag, framåt för att det ska bli på ett sätt som inte hotar vår möjlighet att försörja oss med livsmedel. Mm. Och när du, senior matexpert WWF, läser svaren till klimat och miljö, är det någonting som vi kan glädjas åt, som du gläds åt? Jo, men det är lite av det som du lyfter fram, att det finns en vilja. Framförallt inom de områdena som handlar om att skapa en självförsörjning och det här med att röra sig mot fossilfrihet. Men svaret på den frågan måste ändå bli ja, för att det är rätt så många ställen där man ser att politiska partierna inte har tänkt tillräckligt och man inte har en tillräckligt djup analys. Den självklara följdfrågan till Anna Rickert på WWF är ju, är det någonting vi inte ska glädjas åt när vi kollar på klimat- och miljödelen? Jo, men det är klart, och det handlar om att man underskattar behovet av den omställning som behöver ske. Alltså vi tillsammans, så det här, man pratar ju liksom om politiker, men politiken, det är ju liksom vi som behöver samverka med politiken och bidra till hållbara beslut. Vi underskattar nästan alltid behovet av omställning och förändring, och där kommer ju vi behöva vara beredda att stötta en politik som kan göra det obekvämt för oss framöver, men som kommer bli nödvändig för att vi ska hålla oss inom planetens gränser. Mm. Och när du kollar på svaren, är det någonting som förvånar dig, som förvånar oss på klimat och miljö? Jag tycker lite som Anette här, att det var rätt så förutsägbart liksom i den politiska schatteringen hur man ställer sig till regleringar eller till möjligheten för teknik att faktiskt lösa problemen. Så att jag är inte så förvånad över svaren generellt sett. Så Anna, vi frågar om partierna är redo att ställa sig bakom liknande satsningar så som klimatsatsningen som nu sker i Danmark. Bara Miljöpartiet svarar ja på den frågan. Mm. Och därför vill jag fråga dig, saknas det en drivkraft och vilja att jobba för ett mer hållbart livsmedelssystem i Sverige idag från våra riksdagspartier? Ja, det raka svaret på den frågan är att det saknas. Och det, alltså vi hade ett väldigt intressant läge för några år sedan när Sveriges riksdag tog fram en livsmedelsstrategi som de politiska partierna ställde sig bakom. Och där fanns det väldigt mycket förhoppningar från sådana som oss som jobbar med frågan att det här liksom skulle verkligen puffa saker och ting framåt. Men vad vi ser nu är att livsmedelsstrategin inte har levererat på många områden. Man pratar om att man ska uppfylla befintliga miljömål, men det händer inte. Och det är 15 av 16 miljömål som vi inte klarar idag. Och tyvärr så gör ju inte livsmedelsstrategin sitt jobb heller för att göra det lättare för producenter och öka den svenska produktionen tillräckligt mycket. Så att vi ser ju att här finns det ett klart fönster för politiken att agera. Mm. Tusen tack, Anna. Ja, vi går över till Olga. Ni matchar här med orange, bara det är värt. Vi ringde varandra innan, såklart. Ja, snyggt. Men del tre, Olga, av matbarometern heter Stora beslut och lyfter tre stora beslut. Ett av dem handlar om livsmedelsstrategin som bara tre partier, Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Centern, svarar att de vill uppdatera. Min fråga lyder, vad tycker reformaten om det resultatet? Jag tycker ändå att det är intressant, för när jag klev in i den här matvärlden som inte var superlänge sedan, då var det så här, revidera livsmedelsstrategin, det finns inte på bordet. Men nu så ser man ju ändå väldigt många pratar om att man ska göra det, och till och med partierna.
Sen så tycker jag att det är väldigt intressant här om man kollar på svaren. Så skulle jag säga att det är ändå, jag tycker bara att det är två stycken som säger tvärnej. Det är liksom Socialdemokraterna som sitter vid makten nu och har liksom tagit fram den och väldigt för den. Och sen Moderaterna som säger också tvärnej. Men till och med KD kritiserar den och säger att den inte har hjälpt till i bondens vardag. Så jag tycker att det är intressant att många av partierna liksom har sagt att de inte, eller att de vill revidera den. Och sen så, vänstern är superbra att de säger att ansvaret måste flyttas upp till en systemnivå, att man inte ska lägga det på individen. Och också miljöpartier som verkligen säger att vår livsmedelsstrategi ska grunda sig i de här miljömålen som Anna snackade om. För det är otroligt relevant att de nås. Och eftersom livsmedelsproduktionen är en sån stor anledning till att vi inte når våra miljömål så är det ju väldigt bra. Ja. Får jag komma in där? Ja, men jättegärna, jag tycker om diskussion här så du är välkommen. Jo, jag vill säga så här, en anledning till att livsmedelsstrategin också behöver uppdateras, det är ju liksom varför vi står här idag. Det är nämligen så att man skulle gärna vilja se livsmedelsstrategin också adressera hälsofrågan. Ja. Hållbara, hälsosamma livsmedelssystem. Det som hamnar i magen, liksom, att det också finns med. Exakt, och det här är ju sånt som händer på andra ställen, alltså om man tittar på den här EU Farm to Fork, alltså EUs jordbruksprogram, inte jordbruksprogram, förlåt, alltså deras program för att leverera hållbara matsystem. Så tar man även in konsumtion, konsumenten, livsmedelskedjan. Så att den svenska livsmedelsstrategin har varit väldigt produktionsinriktad, men man behöver liksom skapa, ta det hela vägen till magen. Ja, men det är ju det som är problemet med matsystemet i helheten, att det är väldigt siloarbetande och att man kollar på konsekvenserna i silos, men man kollar även på aktörerna i silos. Men här är ju så här, självklart Liberalerna, de säger att man ska hjälpa konsumenter att göra informerade val. Men här, det strider ju emot det som myndigheterna talar om nu. Så det, jag förstår inte att det kan vara så jädra långt från vad myndigheterna snackar om till politiken. Det fattade inte jag när jag klev in i det här. Mm. Ja. Intressant, intressant. Okej, när vi frågar om det kommer att verka för en högre självförsörjningsgrad av mat, svarar alla partier utom Liberalerna ja, men motiverar hur det ska hända väldigt olika. Vad ska vi tänka på när vi läser de olika motiveringarna? Nej, men alla de kommer ju in från olika håll med olika intressen. Vissa vill tjäna cash och vissa vill att folk ska må bra. Så det är liksom, det får man ju tänka på. Sen så tycker jag att det är väldigt intressant. Så här, Vänsterpartiet, de vill se en självförsörjningsgrad på 80%. Men det är väldigt viktigt när man pratar om självförsörjningsgrad att man också kollar på liksom det här beroendet av insatsvarorna. För bara för att det är en från Sverige-märkning betyder ju inte att den produktionen är bara beroende av insatsvaror från Sverige. Så där tycker jag att det är viktigt. Jag förstår inte, alltså i begreppet självförsörjningsgrad, menar man då de varorna som är beroende av insatsvaror också, eller? Alltså det är ju förhoppningen att man ska ta in hela systemet, för vi klarar inte så många dagar eller veckor om man ska titta på mängden gödsel och drivmedel. Nej. Som man fröförsörjningen och så vidare som man behöver. Ja. Men där sa ju Liberalerna och Moderaterna att vi ska öka beredskapslagren av insatsvaror. Genialiskt. Och därför frågar också Matbarometern frågan om självförsörjningsgrad på så som vi formulerade lokala resurser. Mm. Och vad vi tycker där, det handlar ju om att man måste skapa ett ökat kretslopp. Vi behöver ta tillvara våra egna gödselmedel mycket bättre så att vi slipper vara beroende av gödselmedel som är importerade från osäkra stater och stater med en knasig politisk agenda. Ja, men där sa ju mycket riktigt, Miljöpartiet hade ett bra svar där. Men så här, de här frågorna är inga partipolitiska frågor egentligen tycker jag, utan så här, det här borde bara vara ett ramverk för vår existens. Alltså hållbar och hälsosam mat borde bara vara en rättighet. Mm. Så där blir jag irriterad på politiken också, för där har vi ju politiska systemet att det handlar om att du ska bli omvald efter 4 år och kanske inte vill göra så obekväma förändringar som behövs. Ja, intressant. Okej, vad kan vi glädjas åt när vi kollar på svaren till årets matbarometer? Nej, men jag skulle säga, alltså, man säger ju att det här är viktiga frågor. Det säger ju alla att hållbar och hälsosam mat är det. Och sen så skulle jag säga, det var någonstans. Det var ett roligt besked från Liberalerna tyckte jag, för vi frågade ju den här frågan om det här regeringsuppdraget som nu ligger på bordet hos Folkhälsomyndigheten och Livsmedelsverket där de kommer ta fram mål för en hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion, om partierna vill verka för att genomföra dem. Och då sa i alla fall Liberalerna att klockrent ja, och sa att de inte vill slösa några pengar på skrivbordsprodukter, så det var ju kul. sen så, ja men jag vet inte riktigt, jag tycker att
Det är intressanta svar, men samtidigt så är det inte den urgencyn som det behöver vara. Och det tycker jag också om en så här från EU-direktiv, att man pratar om att vi ska bli klimatneutrala 2050. Alltså den där koldioxidbudgeten är väl slut om 3,5 år. Mm. Är det inte det ni säger från WWF? Ja, 3,5 år vet jag inte, men det är bråttom. Ja, så det är liksom lite hela ramverket där långsamt på något sätt. Ja. Ja, vad ska vi istället inte glädjas åt då? Nej, men det är väl liksom, vinner det blocket som verkligen inte vill verka för de här frågorna på ett nationellt plan, då är det ju bara att vi åker direkt ner till Bryssel och sätter ramverk därifrån, eller? Alltså vi underskattar ju vikten av att vara proaktiva och bra i Bryssel. Ja. Det håller jag verkligen med om, att där finns det en stor möjlighet och ibland sker det, liksom, vi tror att vi är väldigt miljövänliga och bra och duktiga i Sverige, men vi ses som en tillbakasträvande kraft i Bryssel i många områden. Det är väldigt intressant att kolla så här, för i Sverige har vi en bild av hur svenskar är eller hur vi är, medan som man kollar på oss från med globala ögon och vad Sverige gör, då är det ju en helt annan bild. Alltså jag vill verkligen fylla på där när det är hälsoområdet också, att svenska politiker tror att vi är världsbäst, men vi är verkligen inte det. Men många länder har gjort reformer som har lyckats mycket bättre, och Sverige bara gör ingenting. Ja, men det tycker jag som så här påverkansorgan, att så här, vi kan ju bara lyfta andra länders goda exempel. Och så här, i vårt land, vi har ett fantastiskt land med fantastiska människor. Och egentligen har vi ju alla förutsättningar för att alla ska må bra och leva bra. Så där blir jag väldigt besviken på Sverige, att vi inte har fixat så att det är så, men så att alla mår bättre. Vi har alla förutsättningar i Sverige för att alla ska leva bra, må bra, och därför blir vi besviken när det inte ser ut så idag, säger du. Det är släppet utav Matbarometern 2.0 som Reformaten har gjort tillsammans med WWF, Naturskyddsföreningen och Hjärt- och lungfonden. Det här kan ni läsa på reformaten.com/matbarometern. Och det blir tydligt att matsystemet behöver förändras i grunden när vi pratar med både forskning och er på scenen nu. Och för att åstadkomma det här så är det också tydligt att det krävs politiska beslut. Med hjälp av Matbarometern så förstår vi som medborgare och som väljare lite mer vad de olika politiska partierna står i frågorna. Vilket faktiskt hjälper oss i valet i höst. Men nu när vi har er tre proffs på matsystemet så tycker jag att vi ska ge någonting till politikerna här på Järva att ta med sig. Vad skulle vi säga är politikernas viktigaste arbete att ta med sig nu för att alla i Sverige ska ha möjligheten till en hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion? Vad skulle du vilja lämna till politikerna, Annette? Men jag skulle vilja säga det, att vi behöver ett starkt ledarskap och det behövs mod för att verkligen ta tag i de här frågorna. Det kommer inte ske av sig självt, och jag som jobbar med hälsa kan jämföra med tobaksområdet där man har förstått att om det blir dyrare att röka, om man begränsar var man får röka någonstans, om man förbjuder marknadsföring, då är det färre som börjar röka. Då får individen stöd att inte börja röka. Jag tror att på det här matområdet, det är lite ungt än så länge. Man tycker det är lite obekvämt att prata om, och det är liksom lite jobbigt. Men många länder som sagt har redan tagit tag i de här frågorna. Jag tror att våra politiker måste få kunskap om det och bli lite modigare. Och alla vill leva länge friska. Det är ju liksom verkligen ingen som inte säger ja på den. Nej. Så det är inte så kontroversiellt som ni politiker tror. Vi håller ju alla med här om att alla vill leva länge och vara friska. Men Anna, skulle du vilja lämna någonting å WWF och Naturskyddsföreningens vägar till politikerna? Det var så bra, Pelle, att du sa det om Naturskyddsföreningen. För att de är ju inte här idag. Det här skulle ju vara Naturskyddsföreningen som står bredvid här. Och jag vill säga en grej som är rätt så viktig för Naturskyddsföreningen, som vi har lyft i ökad utsträckning också. Det är att ekologisk produktion idag och konsumtion av försäljning av ekologiska varor går ner. Och det här är oroväckande, för ekologiskt är faktiskt en rätt så viktig grej att liksom promota. Och det är en viktig pusselbit i ett hållbart livsmedelssystem. Så här är vi överens att vi tycker att det här är någonting som borde öka. Och det står faktiskt i livsmedelsstrategin, men här behöver man
sätta till åtgärder, för utvecklingen går åt fel håll. Mm. Så det var en grej. Mm. Jag har några grejer. Ja, men vi kör. Okay. Och då, jag håller helt med dig om modiga politiker. Mm. Det tycker jag är liksom jätteviktigt. Och vi som konsumenter behöver stötta de modiga politikerna. Och det här är, Sveriges konsumenter gjorde en studie för några år, en enkät för några år sedan, där de frågade folk, och det visar sig att människor i den här studien vill ha en bra politik inom de här områdena. Så det här handlar om att gjuta mod i dem. Men sen skulle jag bara säga några konkreta snabba grejer som nästa regering kan ta och springa med. Det ena är skolmjölksstödet. Alltså vi dricker mjölk i skolorna. Och det är ett stöd som man får från EU, som vi har sökt om. Och det stödet ligger bredvid ett stöd för skolfrukt. Frukt och grönt i skolan. Och det är som du säger, vi är världsbäst i skolan, men här kan vi bli lite bättre faktiskt och hjälpa unga människor som idag inte äter tillräckligt mycket frukt och grönt. Mm. Och så det, skolfruktstödet, spring med det politikerna. Mm. Databas för mat, fixa så att vi har data och tillgängligt så att vi kan analysera och förstå och sätta mål. Och sen så var det att öka finansieringen av hållbarhetsåtgärder på gårdsnivå i produktionen. Jätteviktigt. Olga Grönvall Lund, ja. Scenen är din. Du har politikernas öra, Järvaveckan 2022. Vad vill du och reformaten lämna till politikerna för att alla i Sverige ska ha rätten och tillgången till hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion? Nej, men jag skulle säga absolut de sakerna som ni har sagt tidigare. Sen skulle jag säga att de borde utbilda sig illa kvickt i de här ämnena. För jag tror inte att de kan vara utbildade i och med de valen de gör. Och också så här, utbilda dem runt omkring sig. Så jag tror det saknas utbildning för att göra informerade beslut hos beslutsfattarna. Sen också så här, det här med matmiljö är intressant, men nu min nya obsession, det här med matkronan. Alltså hur pengarna är fördelade av försäljningen och hur lite av de pengarna faktiskt går till själva bonden. Mm. Om man jämför med handeln och förpackningarna som får mest. Så jag tror att en omfördelning av den här matkronan skulle kunna göra otroligt mycket och även göra så att inte priset mot konsument stiger, utan att vi kan ha priserna men fördela liksom vilka som får vinsterna. Ja, och sen så är det så här, jag skulle också säga uppmuntra till att göra beslut som medmänniskor istället för bara din yrkesroll. Mm. Och tänka på att du kanske är en förälder och att du är en så som vill ha en planet till dina barn eller en mänsklighet på jorden. Ja. Mm. Så mer fatta medmänskliga beslut som är grundade i våra mänskliga rättigheter. Vi håller nog alla med om också det. Det är Anette Jansson, det är Anna Rickert, det är Olga Grönvall Lund, Reformaten, WWF och idag Naturskyddsföreningen, Hjärt- och Lungfonden. Jag tycker att vi landar i att konsumtion och produktion behöver förenas. Att alla vill och kan ha rätten att vara friska i det här landet. Och att vi vill se modiga politiker. Mm. Ja, och vi ska bilda den breda opinionen som stödjer det. Mustafa? Ja, nej, jag vill bara tacka alla samtliga tre här för intressanta diskussioner. Tack även också för att ni har följt släppet av årets matbarometer. Matbarometern finns att läsa på reformaten.com/matbarometern och är ett samarbete med Reformaten, WWF, Naturskyddsföreningen och Hjärt- och Lungfonden. Solen skiner, vi är klara för idag och jag tycker att vi applåderar er för det också. Tusen tack! Ja, tack. Och Mustafa och Pelle, en applåd för er också. Tusen tack. Tusen tack. Tack. Ja.